Det är helt i princip omöjligt att se det, men där borta har vi Barsebäck. Och där borta har vi Malmö med flashiga hälsokostbutiker där man bland annat kan köpa goji-bär för helt utlösa summor. Vad inte många vet är att även här på stranden så finns det goji-bär. Normalt sett så kallas det också bocktörne på svenska. Inte lika säljande, men ändå. Man känner igen den bland annat på den här lila lilla blomman som liknar lite grann en potatisblomma. Men man ska vara jäkligt säker på vad man gör, för det finns förväxlingsarter som inte är ätliga utan till och med giftiga. Men som syns sådär ett par tre veckor så kommer man kunna skörda smaskiga goji-bär här på stranden istället för att köpa det där borta, dyrt. Det är väl ganska bra. Det är något som fler borde veta, helt klart.